Stockholmsbörsen håller sig kring nollan och terminerna i USA visar på blandade rörelser. Det är onsdag den 23 oktober och du tittar på Börskoll. Atlas Copco bommar analytikernas förväntningar. Kvartal 3 kom in svagare än väntat. Och LKAB bromsar den gröna omställningen. McDonald's rasar i förhanden efter amerikanskt dödsfall kopplat till QP. Ja, idag rapporterade verkstadsbolaget Atlas Copco och man levererade en rapport för tredje kvartalet som överlag var något sämre än väntat. Aktien föll direkt på rapporten men återhämtade sig snabbt. Andreas Brock, förvaltare på Brock Milton Capital, välkommen till studion. Tack, ska jag vara här. Ja, intäkterna kom in på 43,1 miljarder kronor under väntade 44,5 och analytikerna hade i ett snitt trott då 44,5. Andreas, hur går dina tankar kring Atlas Q3? Ja, men du har helt rätt. Alltså, rapporten var ju lite svagare på omsättning, marginal och orders. Samtidigt så var det ju egentligen ingen större överraskning. Vi vet att det är svagt där ute. Vi har sett Sandviks rapporter, vi har fått rapporter från andra verkstadsbolag över hela Europa och det är ganska svagt. Så samtidigt, så, och det är det börsen säger, att ja, det var lite svagare än väntat. Samtidigt, det här var liksom, en vad analytikerna väntar samtidigt, det här är ju ingen katastrof på något sätt. Vi pratar om ett av världens absolut främsta verkstadsföretag. Sen på den positiva sidan så såg vi att vakuumteknikorderna var ju helt okej och det var ungefär som vi hade väntat oss. Och den här read-acrossen från ASML där, att detta skulle ha problem på grund av ASML, den köpte vi inte. Utan vi har ju sett från andra spelare, TSMC har rapporterat hög utilization i sina fabriker. Vi har också sett från VAT att det läggs order inom halvledare. Så det var skönt att se. Sen var det en fantastisk marginal i kompressorsegmentet, lite väl bra. 26% är inte uthålligt, det skulle jag vara väldigt förvånad om det. Det verkar vara lite mixeffekter och andra effekter där som kanske har hjälpt till. Så det var lite väl bra. Vakuum var bra. Sen går ju foden ganska svagt och det påverkar ju industriteknik, verktygen och så vidare. Så att Där är det lite svagare, men rent allmänt en ganska lugn och fin rapport. Sen är alltid roligt att säga i Atlas då, det är jätteviktigt att förstå att Atlas har ju en växande service business. Service business är väldigt stark i Atlas och det ger ju en, liksom en organisk tillväxt hela tiden framåt som tickar på. Sen har du förvärv, nästan en 10 miljarder ska vi säga exakt. De har köpt företag för hittills. Har de köpt företag för 5 miljarder har de köpt företag för alltså 25 miljarder kassaflöde hittills, 5 miljarder i förvärv och de kommer ju, och alla förvärven har ju de inte betalat ut pengar för än. Så att det har ju servicebusinessen går bra, förvärven tickar på. Så även om det är lite svagt där ute, vilken annan aktie skulle man äga i sektorn om man inte äger Atlas? Det är ett jättefint företag. Vi ska prata mer om aktien alldeles strax, men jag tänkte först, hur står sig Atlas mot de andra rapporterade verkstadsbolagen? Vi har ju sett ganska dystra miner där också. Okej, den står sig helt okej. Det var Sandvik hade ju problem på cutting tools, så vi vet ju att det är generellt ganska svagt inom verkstadsindustrin. Vi väntar ju på Trelleborg på torsdag, det ska bli skoj att se. Sen har ju Atlas spunnit av sin mining-del. Där indikerade ju Sandvik att mining gick ganska starkt. Så att tyvärr kan vi inte göra mer read-across där. Men, så att Atlas står sig väl. Men den stora bilden är att ingenting växer där ute just nu. Vi måste ha räntesänkningar för att den här konjunkturen ska ta fart igen. Och de kommer. De kommer kanske lite sent. Men de kommer och det kommer att hjälpa här framåt. Så att man får bara hålla ut helt enkelt. Det som är lite ovanligt för Atlas ändå är väl att vinsten faller med 8% för kvartalet. Ja, nej, det gillar vi inte alls. Så enkelt är det. Det är mycket ovanligt att säga Atlas. Och det är ju också ett tecken på att så här ska den. Det här är ju i den stora bilden en rapport som vi kommer att glömma ganska snabbt. Och vi kommer ganska snabbt nästa år säkert att komma in i vinsttillväxt igen.
Men det är ovanligt att säga att vinster faller för Atlas. Mycket är ovanligt. Du nämnde just förvärven. Atlas gör ju sitt förvärvsintensivaste år hittills, men det är många små bolag. Men du har ändå stor påverkan för resultatet, menar du? Ja, nej, men det påverkar. Och vad vi går och väntar på, det är väl liksom, och alla oss förvaltars dröm här nu, det är att Atlas gör något större förvärv. Det hade ju varit väldigt roligt att säga ett större förvärv, likt det de gjorde inom vakuumteknik eller något liknande, att de öppnar upp en ny division till och kan ta ett företag och ta och förbättra det så som de gjorde inom vakuumteknik och liknande. Så jag tror vi alla på stan går väl och hoppas på att det kommer komma något större förvärv inom 12-18 månader. Gör det osäkert, men det är ju det man hoppas på. Antingen det eller så blir det väl förhoppningsvis någon extra utdelning och så vidare. Men jag tar ju hellre ett större förvärv. Så ja, de har gjort många små. Tack för det. Roligt att se, men vi är många som gärna hade sett någonting större. Om vi kikar på kursen då, så som du nämnde, så följde ju Atlas i förra veckan efter ASML:s rapportbesvikelse. Ingen koppling där som ni ser då, men aktien har ju också gått lite trögt efter det, och vi såg handlades ner på förmiddagen, och sen så hade vi ett hack i kurvan där precis när rapporten kom. Men nu har ju aktien repat sig. Hur ser du på utvecklingen? Atlas är ju också högt värderat. Ja, eller ganska rimligt värderat. Jag ber alla titta och fokusera på den siffran där det står 10 år plus 394%. Det är ju den siffran som investerar man ska fokusera på. Hur är detta långsiktigt? Är aktien dyr? Nej, det skulle jag inte påstå. Allting som har med halvledare är P30. Det är bara så det är. Och sen servicebusinessen är ju helt fantastisk. Jag kan inte på rak arm komma på någonting annat som redovisar 26% EBIT-marginaler inom något liknande som kompressor. Så det är ju en helt otrolig lönsamt företag. Och de har den här fantastiska halvledarbusinessen, och kompressorbusinessen är ju nästan lika bra. Liksom. Så ska detta handlas på P27-28? Ja, alla dagar i veckan. Och med den balansräkningen och sen den här optionaliteten att det kanske kommer något större förvärv förr eller senare, det tycker jag gör att aktien är helt rimligt värderad, slash kanske lite attraktivt värderad här och nu. Stort tack, Andreas, för att du var med och grottade ner dig i lite extra i Atlas. Tack! Tack! Det har varit en rapportintensiv dag idag. Swedbank och Handelsbanken toppar storbolagsindex. Det här efter att ha rapporterat då Swedbank har avkastning på eget kapital på 18,4%, rejält över förhandstipsen då som låg på 15,5%, och Handelsbankens dito uppgick till 15,6% jämfört med estimaten på 13,4%. Handelsbanken handlades upp 7,3% och Swedbank lyfte 5,3%. Nu ska vi se, Handelsbanken har vi 7,91% där just nu. Och vi hade med bankvd:arna här i Börsmorgon i morse. Jag tycker det ser bra ut, det där vi ska vara, där jag har tänkt att vi ska vara. Det är ett starkt resultat från Swedbank, men det är också ett resultat som är ytterligare förstärkt av både engångs- och timingseffekter. Och det gör att sammantaget har vi en avkastning på eget kapital om 18,4%. Så att precis som du säger, ser bra ut överallt. Verkstadsbolaget VBG däremot redovisar ett rörelseresultat på EBITDA-nivå på 172 miljoner kronor för det tredje kvartalet. Här hade man förväntat sig 226 miljoner kronor. Ner 13% på börsen idag. Den organiska tillväxten var minus 11,5%. Geopolitisk osäkerhet, utvecklingen i Mellanöstern, svag konjunktur i Kina, USA och på viktiga marknader i Europa och framförallt då Tyskland är anledningen till det här. Det skriver VD Anders Erken i rapporten. Vidare så sjönk låsbolaget Assa Abloy 2,4% efter att ha rapporterat ett rörelseresultat som var i linje med analytikernas förhandstips. Men den obefintliga organiska tillväxten var sämre än estimaten och det föll inte marknaden i fatet. Volvo Cars sjönk 2,8% och då hade man också rapporterat siffror för det tredje kvartalet som var tydligt högre än estimaten. Men de sänkta försäljningsprognoserna drar ner aktien. Volvo spår en ökning om 7-8% för 2024, vilket är nedjusterat från tidigare 12-15%. Kredithanteringsbolaget Intrum
tappade 8,8% efter en rapport som inte levde upp till förhandstipsen. Intrum börjar se effekterna av de senaste effektiviseringsåtgärderna, men fler kostnadsminskningar är att vänta och ytterligare initiativ kan eventuellt behövas, menar bolaget. LKAB sänker tempot på övergången till fossilfri järnsvamp. Det kan Dagens Industri avslöja. Omställningen i Kiruna som skulle ha inletts i slutet av 2030-talet skjuts upp. Jens Kjärman, DIs korrespondent i norra Sverige, gästade mig tidigare i studion. Och jag började med att fråga honom vad det här betyder. LKAB har väl helt enkelt insett att de tunga investeringar som bolaget behöver göra i Kiruna kommer att ta väldigt mycket kraft kommande decennier, och då varken har man råd eller riktigt orkar att även gå över till järnsvampstillverkning. LKAB har ju en ny gruvfyndighet i Kiruna som kallas Pargejermalmen, som är väldigt stor, och den vill man börja bryta, och det vill man helst göra under 2030-talet. Och att då starta en ny gruva med allt vad det innebär med nya anrikningsverk och utbyggd pelletskapacitet, samtidigt som man då går över till järnsvampstillverkning i Kiruna, det mäktar inte bolaget med. Det är helt enkelt en för stor risk och kostar för mycket. Det är den kalkylen som de gör. Sedan så finns det även problem med infrastrukturen med eltillförseln till Kiruna. Det finns ju idag ingen stamnätsledning till Kiruna. Och de mängder el som skulle behövas för järnsvamptillverkning i Kiruna, det kommer dröja innan den mängden el finns på plats. Det är otroligt stora mängder el som skulle behövas för LKABs satsning, nästan upp mot 50-70 terawattimmar, halva Sveriges elförsörjning. Borde man inte ha tänkt på det här när man började prata om satsningen? Det tar tid att bygga ut elsystemet. Jo, det gjorde man ju från början, och jag tror att det också var därför man gick ut på det sätt som man gjorde, att man slog i på den stora trumman och talar om att vi kommer behöva 50 terawattimmar 2040 och 70 2050 för att få igång en diskussion och få igång en utbyggnad. Nu några år senare så ser man väl att det kanske inte riktigt har gått så snabbt med utbyggnaden som man hade hoppats. Samt inom LKAB finns väl också, kan man väl känna i efterhand, att de här 70 terawattimmarna kanske har slagit tillbaka lite i debatten, att det har blivit väldigt mycket fokus på den el som LKAB kommer behöva om 25-30 år, som är då mycket mindre än den el som kommer behövas i närtid. Så inom LKAB finns en hel del människor som idag nog känns sig rätt lättare över att de slipper diskutera de här 70 terawattimmarna mer. Du har ju intervjuat vd Jan Moström. Vad säger han om den här eldebatten? Han säger att han tycker att det har varit en bra debatt. Att det ändå har gett en, det han säger är att det har gett en realistisk bild av vilka uppoffringar som kommer krävas för att man ska få till en grön omställning av industrin. Så han har liksom, känner sig inte efterklok på det sättet. Han tycker att det har varit en bra debatt. Nu har vi pratat om den gröna omställningen i norr under flera år. Är det här ett bakslag för den gröna omställningen? Men i viss mån så kan man väl säga att det är det, eftersom då LKAB sänker tempot. Samtidigt så har det ju hela tiden, deras fokus har ju när det gäller hybrid legat på Malmberget, Gällivare. För det är ju den gruvan och den produktionen där som är tätt sammankopplad med SSAB och deras stålverk i Luleå. Och där fortsätter ju utbyggnaden som planerat. Miljöprocessen inleddes här i början av oktober. Så både ja och nej skulle jag ändå säga. Utan det här med Kiruna har ju hela tiden ändå, för de som har följt frågorna på nära håll, så har ju en omställning i Kiruna ändå varit av lite mer
lite mer hypotetisk karaktär får man ju säga. Medan i Gällivare är det ju på mer konkret. Vi följer samtidigt nyhetsrapporteringen kring Northvolt. Igår kom beskedet att 860 medarbetare förlorar jobbet. Krisen i Northvolt, då spelar den in någonting i LKABs beslut här? Inte som jag känner till. Och jag tror ärligt talat inte det. Gruvverksamhet är ju en per definition en extremt långsiktig verksamhet. De jobbar ju med scenarier som ligger 10, 20, 30 år framåt. Så att jag tror inte att händelser i Northvolt har någon större betydelse för LKAB. LKAB är ju också ett företag som har funnits väldigt länge och som är ekonomiskt väldigt lönsamt. Så de har ju ett annat läge. De kan ju göra den här typen av investeringar med till stor del med egna medel. De har ju ett kassaflöde. Och det är ju det som vi har sett att har varit Northvolts problem den här hösten. Att det är väldigt tufft när man inte har ett kassaflöde. Man inte tjänar några pengar om det går trögt på olika sätt. Avslutningsvis, nu har vi pratat om de stora gröna omställningen, de stora bolagen i den gröna omställningen. Vi har inte nämnt Stegra tidigare, H2 Green Steel. Jag vet att du har pratat med dem också. Hur går tongångarna där? Ja, men där har vi ett bolag som kanske är lite mer påverkat av händelserna i Northvolt. Inte på det sättet att bolaget själv befinner sig i någon kris, utan för att de har samma grundare då i Vargas, det bolag som där Halmix är drivande, och att de delvis också haft samma finansieringsmodell där man har tecknat order med framtida kunder och använt det för att få finansiering, för att få lån. Det som Stegra då säger är ju att de har en stor ekonomisk buffert för att klara dels fördyringar under fabriksbygget, under projektets gång, men också för att kunna bedriva produktion i två år utan att egentligen tjäna några som helst pengar. Och även om de kanske inte säger det rakt ut, så är väl det möjligtvis något av en lärdom från problemen med för Northvolt att ha den här typen av ekonomisk buffert. Det handlar om 30 miljarder som Stegra har. Det blir spännande att följa hur det går, för de bygger för fullt. Och där får vi veta inom några år hur det projektet landar. Och under tiden som vi kikade på den här intervjun så har DI publicerat ett avslöjande att Northvolt har fått in tillfälligt kapital. En uppgörelse som gör att bolaget får ytterligare några dagar på sig att lösa en större finansiering. Det här uppger då källor med insyn för Dagens Industri. Batteriföretaget självt är förtegat om förhandlingarna. Rusar idag, det är Thule, upp nästan 12% efter en rapport som slog analytikernas förväntningar. Vinstvarningar från både Dometic och Husqvarna i september smittade ju sig över på, trodde man skulle smitta över på Thules tredje kvartal. Det hade man inte behövt göra. Organisk tillväxt på över 4% och en rörelsemarginal på 17,6%. Vid dagens ras tittar vi över Atlanten och hittar McDonald's ner 7% i förhandeln i USA, ner igår också. Det här är då inte frågan om någon Trump-effekt för alla som har sett Donald Trump praktisera på hamburgerrestaurangen, utan det handlar om att en person har dött och nästan 50 personer har insjuknat efter att ha ätit Quarter Pounder hamburgaren från McDonald's meny, och nu utreder man ett utbrott av E. coli. Exakt vilken ingrediens det är som orsakat smittan är inte bekräftat. Dessutom befaras mörkertalet med insjuknade hamburgerfantaster vara stort. Aktien föll alltså 10% igår och väntas fortsätta ner idag. Rapportfloden, den fortsätter även i morgon. Min kollega Noel Hermansson har koll på den.
På torsdag väntar ännu en mycket, mycket tung rapportdag. Sett till alla marknadsplatser så rapporterar över 100 bolag. Så här har marknaden hittills reagerat på de rapporter som har kommit. Ganska så jämnt fördelat mellan de som ökar respektive minskar på rapportdagen. Men om vi istället tittar på hur banksektorn har presterat, då ser det ut så här. Samtliga banker har lyft på sina rapporter. Och torsdagens huvudnummer, det är SEB som blir sist av storbankerna att rapportera. Handelsbanken, Swedbank och Nordea har alla slagit förväntningarna och nu återstår att se om detsamma också kommer att inträffa för SEB. Räntenettot väntas minska med ungefär 8% jämfört med samma kvartal förra året. Man förväntar sig också att nettovinsten kommer att falla över 18%. Frågan är väl om fallet kommer att bli så tungt. I förra rapporten så skrev nämligen vd Johan Torjeby att banken ser tecken på en ökad kreditefterfrågan. Vidare till skogsbolaget Stora Enso där skuldsättningen kommer att stå i fokus. I förra kvartalet så ökade nettoskulden med 15%. Det här bolaget har ju varit i ropet en hel del den senaste tiden efter att DI kunde avslöja att man medvetet försenat fakturer för att kunna snygga till sitt kassaflöde. Får se om det kommer att kommenteras ytterligare av vd Hans Solström. Utöver det så får vi se hur strejken i Georgien har påverkat live-casinojätten Evolution. Analytikerna spår att bolagets vinst kommer att öka med ungefär 10%. Och något som också verkar öka, det är efterfrågan hos dagligvarujätten Axfood. Analytikerna tror att omsättningen kommer att stiga med ungefär 4%. Här blir dessutom den första rapporten för den nya vd:n Simone Margiles efter att Claes Balkov lämnade. Ja, tyvärr så hinner inte jag gå in på exakt alla rapportörer, men jag kan nämna att vi kommer få en lite bättre bild av hur verkstadssektorn mår, då både Alfa Laval och Trelleborg öppnar böckerna. Inom industrisektorn så har majoriteten av bolagen lyft på sina rapporter. Dessutom släpper både Billerud, Essity och Telia rapporter. Tre bolag som har återhämtat sig lite grann det senaste året efter ett par tunga år i ryggen. Vi ska prata lite makro också. På makrofronten så kommer en del inköpschefsindex både från USA, Japan och EMU. Kanske mest intressant dock blir att se hur PMI-siffrorna i den tyska industrin faller ut. Landet som ju ibland kallas för motorn i den europeiska ekonomin har ju haft stora problem i bilindustrin där vinstvarningarna har haglat den senaste tiden. I september så sjönk siffran till 40,6, den lägsta nivån på ett helt år och en bra bit ifrån tillväxtgränsen på 50. Marknaden tror inte att vändningen är här än utan räknar med att industri-PMI för oktober kommer att vara oförändrat. Ja, i morgon är det fullt ställ här i studion. Rapportsmorgon drar igång redan klockan 7 och under förmiddagen så gör vi inte mindre än 26 vd-intervjuer. Och i Börskoll kan jag tipsa om att det kommer bli en del fokus på just skogen. Så att är du lite extra intresserad, knappa in 14.00 di.tv. Ni vet vart vi finns. Tack för mig. Thank you.